Hej på er och välkomna. Idag är det då dags för mig att förändra mitt hår. Jag har pratat om det lite så här, så här förra veckan kanske, att jag ska fixa mitt hår denna veckan. Och jag är så himla taggad, men dock så är det ju så att jag är sjuk, jag har feber, jag mår väldigt dåligt. Så att det är inte den ultimataste dagen att filma på, jag är väldigt låg energi, så att jag hoppas att det blir bättre under dagen. Jag har min frisörtid 1:00 och klockan är närmare 10:30 nu. Och sådär, men just eftersom att jag inte mår bra så kommer inte jag göra något såhär vlogg-variant på den här videon. Utan det blir liksom endast frisör. Jag frågade såhär på Instagram under en bild såhär vad folk tror att jag ska göra. Och då var det så intressant för att det var alltså väldigt mycket samma vad folk trodde. Det var mycket att folk trodde att jag skulle klippa håret kortare. Och att jag skulle göra det ännu ljusare eller mörkare. Och att jag skulle klippa lugg. Så det var väldigt mycket sånt. Och folk typ trodde att jag skulle färga håret brunt också och sådär. Typ alla skrev verkligen klippa håret kortare och lugg. Så det var lite intressant. Men jag måste faktiskt säga att nej. Det stämmer inte, jag ska inte göra så. Och grejen är ju att som ni ser, här har vi mitt hår nu. Det har nog vuxit en hel del sen, ja jag menar, sen jag tänker typ, om man jämför typ i december, då hade jag mitt hår hit typ, så att det har ju vuxit rejält mycket. Så det är kul. Och jag vet liksom inte riktigt så här vad jag ska göra med längden just nu. Alltså jag gillar typ detta för att jag har hittat ett sätt att locka håret. Jag vet inte om jag har visat det. Jag tror i min senaste video att jag hade lockat hår. Jag kommer inte ihåg faktiskt. Så jag gillar liksom att locka håret med den längden jag har nu. För att när jag har haft kortare så har jag liksom inte tyckt att det sett bra ut när jag har lockat det. Så just nu är det lite så här, åh, vad fina lockar jag kan göra nu. Så just nu så ska jag inte göra någonting med längden, men vi får se vad som händer. Alltså grejen att jag har kommit fram till att jag just nu gillar mer kortare hår för att jag tycker att jag ser, alltså det ser mognare ut. Jag tycker att det ser mognare ut på andra också. Så att det är därför jag liksom inte har använt mitt löshår så mycket på senaste, för att jag vet inte, jag tycker att jag ser lite mognare ut när jag har det kortare då. Och som ni ser så har jag alltså väldigt väldigt ljusblont hår och sen har jag fått utväxt. Alltså jag vet inte om man kan se. Ni ser ju ändå en utväxt liksom. Grejen är att jag har tröttnat extremt mycket på det här ljusa håret. För att det är ju så att, ja men sen nian, så är det enda jag har gjort är att ljusat upp håret hela tiden. Och jag har, vad heter det? Ja men typ mixat lite med längder, typ satt lite löshår och sånt där. Men det har alltid varit så att varje gång jag kommer till frissan så ljusar jag upp det, slingar det hela tiden. Och nu har jag liksom fått det till den här ljusheten. Men grejen är att jag har kommit fram till att jag inte känner att det här ljusa är min grej längre. Jag tycker att det är väldigt uttjatat. Och just att bleka håret och liksom slinga hela tiden, det skadar ju väldigt mycket på håret. Så att jag vill ju liksom ha, ja men mer en, mer min naturliga hårfärg. För att så som det är nu så måste jag hela tiden gå och färga utväxten, vilket är väldigt jobbigt. Och alltså just nu är det lugnt. Alltså mitt hår är fortfarande samma bra kvalitet. Det är fortfarande tjockt. Men om jag fortsätter med det här hela tiden så kommer mitt hår tunnas ut. Och det vill inte jag. För att man tappar mycket hår av att bleka håret. Och jag vill inte komma till det stadiet att oj, nu var det plötsligt lite väl tunt. För jag är ju väldigt nöjd med liksom min tjocklek med håret. Och så att jag vill inte komma dit. Sen så har jag liksom tröttnat väldigt mycket på den här färgen. Och nu ska jag komma fram till vad jag ska göra. Jag ska gå mörkare. I'm so scared. Jag är jätterädd. Alltså som jag sa, jag har inte gjort något annat än att gå ljusare. Så jag gick i nian liksom, under den här perioden, från nian till nu. Fattar ni det eller? Hur många år är det? Ettan, tvåan. Ja men det är typ 3 år. Så har jag bara gjort håret ljusare. Jag har aldrig gått mörkare, nej liksom. Utan bara ljusare. Och nu ska jag gå mörkare. Och jag vet inte hur jag ska känna. Jag är typ nervös, eller jag är väldigt nervös. För att det är en sån, alltså, omställning liksom. Men jag tror verkligen på det här. För att jag tror att jag kommer se mognare ut. För att jag, det här, nej, alltså jag känner att om jag går lite mörkare så tror jag att jag kommer, alltså, känna mig lite mer mognare. För att ja, jag menar, det är svårt att förklara. Det är liksom samma sak att jag tycker att kortare hår känns lite mognare och passar mig mer
Samma gällande att jag känner nu med färgen att ja, men lite mörkare tror jag att jag kommer känna mig lite mer mogen i. Så jag hade tänkt att jag ska gå mörkblond. Jag vill inte bli brunett. Det vill jag inte. Jag vill fortfarande vara blond. Men jag vill inte vara den här vita blonda. Ni förstår inte, jag vill vara mörkblond. Och jag följer en tjej på Instagram som har så himla fin hårfärg som jag vill ha det så. Det här är liksom så jag ser ut nu. Och det här är så jag ser ut om några timmar. Så som ni ser, alltså hon är fortfarande blond, men hon har lite så här mörkare skuggor och sen här att det är blont. Ni förstår, jag ska se om jag har en till bild. Här har vi en bild. Här har vi en bild. Nu är den lite alltså mörkare bilden så. Jag vill helt enkelt ta det ett stadie mörkare eller två, vad man nu säger. Ja, lite mörkare helt enkelt. Så jag är skittaggad på det här. Och jag hoppas att det blir bra. Men det tror jag verkligen. Nu är jag utanför frisören. Och jag ska nu in för den här förändringen. Och jag är så nervös. Men ni hänger ju på. Result. Vad tycker du? Wow! Som du ser så är det lite mer så här mörkare. Ja. Jag ser inte så mycket skillnad. Ser du det här eller? Jag hade samma hår för innan. Ja, lite mörkare. Wow, vilken reaktion jag fick! Det här var så dött. Alltså, jag förstår inte riktigt grejen, men det är jättefint. Det var fint innan också. Nu också. Ja, mamma, du ville tillägga något. Ja, nej, men nu ser jag att det är en stor skillnad, tänkte jag säga. Det var lite dåligt ljus där, tror jag. Oh, wow. Wow! Vad tycker du? Oh, här var det bra ljus, kolla. Asbra. Ja. Inget vitt hår längre. Fast det är fint i med, men jag vill ha något nytt. Men visst blir det bra? Så har lagt så här lite olika nyanser och lite mörkare här. Lite... Du såg ju på videon jag skickade. En lite dimension. Asbra. Men, ja, och så är det ju fortfarande blont. För planen för det här nästa klippet var att jag skulle visa dagen efter. Där jag liksom hade duschat och stylat håret som jag brukar. Men nu har det faktiskt gått flera dagar. Och varför jag inte har gjort klart den här videon är för att... jag mår inte bra och jag har inte kunnat, alltså jag har ju liksom inte fixat mig varför jag har gjort det liksom när jag ligger med feber och sjuk och så här. Alltså det är typ så här, för att förklara mitt tillstånd, det är som att jag är i en netherportal 24/7, alltså när jag typ går eller rör mig, alltså allt bara skakar typ. Men ni kommer ju liksom i framtida videos och på Instagram se liksom mitt hår. Så att det är inte hela världen att ni inte får se det nu i ett klipp sådär. Men det jag ville säga bara om hårfärgen innan jag liksom lägger på för idag. Eller vad ska jag säga. Avsluta den här videon. Så är att hon liksom la in kallare slingor. Men jag vill ju att mitt hår ska vara varmare. Men hon liksom la in kallare slingor för att det sen... kommer bli varmare. Grejen med mitt hår, det blir ju varmare i tonen när jag duschar och när jag är ute i solen. Speciellt alltså med vårt vatten för att vi har... jag tror vi har egen brunn eller någonting. Det är i alla fall någonting med vattnet som gör att håret gulnar. Det kommer ju bli så på mitt hår och det är därför man har silverschampo. För att hålla det i schack sen. Men ja, så nu väntar jag lite in på då att det ska bli lite varmare och så här. Och det börjar ju ändå bli det lite nu, vilket är nice. Så då håller det på att bli precis så jag vill ha det. För att hade hon gått in med varma slingor direkt, då hade det blivit för varmt sen, ni förstår.
Men jag är svinnöjd och det känns så bra nu. Jag tycker ändå att det är bra att jag väntar i några dagar med nästa klipp, för att nu har jag ändå känt på håret lite och jag är jättenöjd. Jag tycker verkligen det känns så skönt att ha, att det är naturligt med färgen och att liksom nu när håret växer, just för att jag har liksom inte bestämt vad jag vill ha för längd, men jag, ja, just nu så låter jag det växa lite. Alltså jag vet inte, jag har inte gjort något med det bara. När det växer i alla fall så är det inte så att man får någon ful utväxt, utan hon har ju fixat det. Ser ni mina fransar eller? Jag ska fixa dem nästa vecka. Taggad. Nej, men nu får jag hoppas att jag blir frisk. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs i nästa video. Hejdå!